Hej på er och god morgon säger jag. Idag är det lördag och jag är uppe här på västkusten hos min familj. För att idag så ska jag och min syster Ida åka till Ullared. Alltså ni förstår inte hur taggad jag är. Så ni ska få följa med på det. Det blir lite vlogg och sen så en hal i den här videon tänkte jag. Klockan är 8. Det är dags att gå upp och jag är så trött. Alltså jag körde hit igår så att jag är väldigt trött. Och jag fattar inte, för att jag körde fel flera gånger. Och liksom, det är inte första gången jag kör upp liksom. Och ner. Så jag fattar inte hur jag lyckades. Jag tror bara för att jag var trött i huvudet. Jag ska börja med att göra rent mitt ansikte. Det är något som är väldigt viktigt att göra på morgonen. Jag gillar också att det ska vara liksom rent innan jag börjar sminka mig. Så att det inte är kvar liksom massa gammalt typ fett och sånt som samlas under natten liksom. Och idag har jag tagit fram mina AK Spotless produkter. För att den här videon är i samarbete med dem. Vilket är så kul för att jag har liksom samarbetat med dem sedan 2016. Så att vi går liksom way back. Och det här är en hudvårdsserie som jag står bakom till 100%. Detta är då liksom en serie för ungdomshy. Alltså vi snackar oren hy med liksom finnar, fet hy, med pormaskar och sådär. Vilket är något som jag är väldigt dedikerad till. För jag har haft det själv. Min favorit i den här serien är deras Daily Face Wash. För att jag tycker att den bara är så himla powerful och den gör sitt jobb så fruktansvärt bra. Så att jag ska börja med att använda den nu. Alltså när jag kom in i puberteten så började jag få oren hy med finnar och pormaskar och oljehy. Och det är liksom på grund av hormonförändringarna som kommer när man kommer in i puberteten. Och jag vet att, alltså, från egna erfarenheter att det är någonting som lätt kan göra att man känner sig nedstämd, vilket jag kände stundtals. Just för att, ja men det är ju liksom i samhället så är det ju liksom en idealisk bild att allt ska vara perfekt, att man ska se perfekt ut och inklusive ens hud, att den ska vara perfekt. Och det jag gjorde för att lösa problemet för stunden var att lägga på en fulltäckande foundation, vilket bara kan göra det värre. För att porerna täcks liksom igen av den där tjocka massan liksom. Och huden får inte andas och det blir bara instängt. Och det kan bara göra hyn ännu värre. Utan det viktiga är liksom att man ska låta huden andas och rengöra med bra produkter. Nu drog flexen igång, men då 2016 så började jag samarbeta med AK Spotless. Och sen dess har jag alltid kört på AK Spotless när jag kommit in i en period där jag haft mer oren hy. Och det har funkat så himla bra. Jag ska ta och skölja av det här nu. Nu ska jag gå över till deras Daily Purifying Toner. Det är liksom ett ansiktsvatten som man lägger på en bomullspad för att liksom få bort det allra sista liksom av smutset liksom. Och jag tycker att det här är så nice. Alltså hur den känns så ren efteråt. Och det är superviktigt att återfukta sin hud, så att då har vi deras Daily Moisturizer som också är skitnice. Något som är så viktigt att komma ihåg det är att ens människovärde sitter inte i om man är inne i en period med problemhy eller inte. För att oavsett vad för hud man har så är man precis lika mycket värd. Det handlar liksom om att lära sig att älska sig själv. Och det vet jag liksom med egna erfarenheter att det sker liksom inte över en natt. Utan det är någonting man måste jobba på. Nu idag så känner jag mig otroligt trygg i mig själv. Och även för jag vaknar upp och har finnar på huden så stoppar inte det mig. Utan jag tar fram mina AK Spotless produkter. Jag förstår att ja, men det blir så ibland. Det kan ha med hormoner att göra. Och det är liksom inte mer med det nu. Medan när jag var yngre så tog det mer på mig. Jag kunde bli mer nedstämd. Och sen så ska jag ta deras Blemish Treating Moisturizer. Som jag gillar att lägga på områden där jag har porer. Alltså hur ska man säga. Typ pormaskar och sånt. Exempelvis på näsan. På hakan. Det tycker jag funkar alltid skitbra. Och sen de två sista produkterna är deras spot treatment. Detta lägger man på liksom en finne under natten för att det ska liksom torka ut. Och sen så deras cover stick som är som en concealer men också torkar ut finnarna, vilket är skitnice. Så att det ska jag inte använda nu, men jag ville bara berätta om det. Nu ska jag in i duschen och tvätta mitt hår. Men innan det så vill jag bara säga att är det så att du är intresserad av AK Spotless-serien så är det faktiskt ett erbjudande just nu att fram till den 2 oktober så har apotea.se 20% på hela den här serien. Så att jag lägger en länk i beskrivningen om det så att ni är intresserade. Nu hoppar jag in i duschen. Så, alltså det känns så konstigt nu liksom att
Jag har inget av mina grejer här. Det känns jättekonstigt egentligen. Jag kommer liksom här med min väska och det är det jag har. Nu ska jag ta och börja fixa mig. Alltså det har dragit ut skitmycket på tiden. Vi skulle ha åkt... Vad är klockan? Ja, vi skulle ha åkt om en halvtimme i tanken. Eller vad tanken. Men det ser ju rätt mörkt ut. För att jag ser liksom ut så här. Och jag måste torka mitt hår. Jag har inte ens en hårborste. Nej men alltså nu det här. Det här är kämpigt. Jag ska typ kolla på mycket krimskrams egentligen. Alltså... lite försöket. Alltså till lägenheten, saker man kan behöva. Typ tvålpumpar. Wow, vad roligt. Vi får se. Alltså grejen är att man hittar ju alltid jättemycket saker som man inte trodde att man skulle hitta på Ullared. Ja, det är fascinerande. Ja, men jag är ändå blockad från Tinder av någon anledning. What or not? Yellow. Vad är det? Lite eyeshadow. Jag har gjort det nu på det senaste. Jag vet inte varför. Jag tycker typ att det är fint. Jag har inte kört på det på länge. Nu ska jag i alla fall hitta någonting att ha på mig. Och alltså det ska tydligen bli 20 grader idag. Alltså vad är det som händer? Senaste gången jag var här så var det liksom regn och pisskallt liksom. Men nu ska det tydligen vara sommar. Har jag kläder för det? Nej. Nej. Det är som det. Sådär. Nu är det dags för oss att åka. Och... ja, som jag sa, det är varmt hörni. Men det här är det jag har på mig. Jag har en blus, den är från Naked. Och sen så har jag ett par jeans, bootcut jeans från Zara. Och sen så har jag, jo alltså jag köpte ett par, nu ska vi se, ett par låga svarta Converse för ett tag sedan. Jag såg Matilda Järf har det på en bild. And I died, det var så nice. Och sen så har jag min nya... väska, ni ska få se här. Kolla på den här, den är så här lackad. Skitcool, den är från Dolls Kill. Aldrig handlat där tidigare. Men någon gång får vi vara den första. Vad ljus det var. Jätte. Vad ska man söka på? Ullared. Ullared, här ja. 1 timme och 44 minuter. Mm. Yes. Hit the road Jack. And don't you come back. Sådär hörni, vi är framme. Nu måste vi bara se vart vi ska gå. Jag antar att vi ska gå hit bort. Alltså det var ju så länge sedan vi var här och handlade. Alltså vi var här för 3 år sedan. Nej, jag var här med... jaha, ofta. Ja, för jag har ju inte handlat här på 3 år. Men däremot, jag var ju här förra året när jag hade en signering för min bok. Reklam för min bok. Har ni inte läst den? Länk i beskrivningen. Vi har tagit oss in nu och vi är inne och kikar. Vi är vid typ så här sminkavdelningen. Och är att jag hittade så här en sminkspegel. En sån här. Och det är en sån jag har, men min har gått sönder. Så jag typ så här funderar, är det värt? Alltså det kostar 100 kronor. Alltså varför inte? Kör. Ja, alltså för lamporna liksom funkar inte för mig. Kör. Ja, det är liksom, det är typ menat. Svinbra. Hur många? 2, 3, 4. Eller? Tre. Hur många är det i varje? En. Alltså det här halsbandet, det köpte jag när jag var typ 10. Alltså ärligt, att de inte har bytt ut det än. Det är fascinerande. Still going strong. Det säljer bra det här halsbandet. När man inte pallar leta upp ett provrum, då får man helt enkelt ta och prova i en gång. Mm. Eller när provrummen är fulla. Vad sa du? Provrummen är fulla. Vi har en kassakör i våra kassor för endast kortbetalning. Nu ska vi se. Vad har det gått? Ja. Vad tycker du? Ja. Det var nice, alltså hösten tänker jag. Nu har jag en blus under som korvar sig lite. Men jag tycker att det är bra. Det är sorgliga faktat att jag redan har tröttnat. Alltså jag är inte en affärmänniska längre. Alltså jag beställer det jag vill ha. Jag vill inte gå runt. Alltså jag fattar inte det här, jag tycker inte det är kul att shoppa. Det är det, alltså gå runt och titta på grejer. Förutom, ja, ibland kanske. Jag taggar på inredning dock, men det är ju förståeligt. Men annars nej, för jag köper det jag vill ha på nätet bara, så kommer det jag vill ha. Jag vill inte leta efter det, fattar du? Mm. Vill du ta fram kartan så vi kan kolla upp restaurangen, för jag behöver mat, känner jag. Jag har mat, Ida har mat. Och vad är klockan? Klockan är 2:30. Och 2:30? Du är typ inte kommit någonstans. Kommer vi någonsin komma hem? Jo då. Ja, nu ska vi i alla fall äta. Jag är så hungrig, jag behöver energi.
Dock så, alltså, den största frågan just nu är ifall man får fylla på sitt glas eller inte. I don't know, man. Så vi har mat i magen och vi är nu igång i shoppingen igen. Och nu är vi vid köksavdelningen. Jag ska ha en här. Jag ska ha en liten kastrull, en halv liter typ. En sån här typ då. Ja, en sån. Och sen så ska jag ha en liten stekpanna också. Vilket vi har här, men den. Eller den. Vilken föredrar du? Ska jag ta den? Den var fin. Den ska jag. Klockan är 5:30 och vi är nu klara. Och jag är så trött och jag har så ont i min hals. Eller den är torr. Så jag ska se, här har vi den. Min cola. Min gyllene cola. Så ska jag ta fram godis och chips. I need to prepare for the trip home. Men det har, alltså jag har hittat jättemycket grejer. Och tack lov så köpte jag inte för mer än jag trodde. Alltså jag hittade faktiskt ändå i stort sett allt jag ville ha. Allt jag hade skrivit upp. Plus lite till. Nej men jag är jättenöjd. Så jag är skittaggad på att jag har en haul nu. Men ingen vattenflaska? Nej, vi hittade inte en vattenflaska till dig. Jag har vatten. Jag såg det på ett ställe, men... Ja, vi trodde att det skulle finnas vid typ kassorna. Men det gjorde inte. Alltså jag tycker att vi hörs när vi kommer hem. För att nu vill jag bara brassa på. Bara kötta hem. Oj. Nu är hemma. Och klockan är 7:30, så 2 timmar har gått. Eller nej, du tog 1 timme och 45 minuter. Men bryr sig. Jag sitter här och typ försöker återhämta mig. För att, ja, nu är man ju ändå trött, ska jag säga. Riktigt trött. Men jag vet gärna visa er allt jag har köpt. För att, alltså, jag har hittat så bra grejer. Och jag hittade liksom allt jag ville ha och behövde på listan. Så att jag är skitnöjd verkligen. Jag ska sitta nu lite och chilla lite. Jag håller på och snappa med Carl. Och sen tänker jag att jag ska visa er vad jag köpte. Okej, nu ska ni få se vad det är jag har köpt. Jag kommer inte säga alla priser för att jag har tappat bort mitt kvitto. Men sen så är det inte så relevant egentligen. Det har varit väldigt billigt i alla fall. Och väldigt bra priser. Huvudsaken är liksom att ni får se vad det är jag har hittat. Jag ska nog sitta på knä trots allt. Ja, vi drar väl igång och jag kommer bara plocka. Mycket grejer har jag fler av. Så att jag får se om jag hittar alla samtidigt. Det kanske inte jag lär göra. Det första jag får upp här är det här. Jag köpte massa såna här fejkblommor. Nu är de väldigt ihoppressade här. Det kommer liksom vara en bukett som jag ska klippa till och sen ställa på köksbordet så att det händer någonting där. Jag tror att det kan bli jättefint och ja, jag är jättenöjd med dem. De är lite så här typ beige-rosa-aktiga. Lite olika färger så. Vi har cola. Vi har västkust. Represent. chips. Även godis. Det är ju så billigt som vi alla vet. Vi har såna här tvålpumpar. Alltså har ni sett de här eller? De är så fina. Så en till badrummet och en till köket. Så det är jag jättenöjd över. Sen, vi tar väl den här stora på en gång så att vi får ut den. Jag har köpt en golvlampa. En sån som står. Nu är den ihoppackad men ni kommer få se den när den är uppe. Men det är en sån här, alltså den är svart och sen så är det liksom med en stor glödlampa ni vet. Jag tycker det är så snyggt. Och så har man då en sån här stor lampa. Som hänger. Alltså det kommer bli så snyggt. Och till det så hittade jag också en annan. Alltså det är samma typ. Fast det är en sån här lampa. Med liksom en bordslampa. Och till det en likadan lampa fast lite mindre. Jag är ju besatt av mjukiskläder. Alltså det är det jag lever i. Så att jag hittade den här. Alltså morgonrocken. Alltså jag kommer liksom inte lämna den nu. Det här kommer vara liksom min uniform. Och jag tog den i storlek M så att den blir liksom stor. Hoppas att den går långt ner nu. Jag har inte provat den men det blir nog jättebra tror jag. Jag köpte faktiskt bara ett annat klädesplagg. Och det roliga var att det var samma med Ida. Hon köpte också bara ett klädesplagg. Och vi köpte likadana. Det är en polotröja som är stickad. Kommer bli så nice till höst. En nagelklippare. Leopard. Wow. Hårnålar.
Jag har lite såna här scrunchies. Jag älskar scrunchies. Jag har den här. Så att de här är lite glansigare. Och sen så de här två. En sån här pizzaskärare. Folk klagar så på hur jag äter pizza. Carl också. Alla gör det. Så jag tänker att nu blir jag nog lite mer accepterad in i samhället. Vi har bomullspads. Engångsrakhyvlar. 10 pack. Ja. Raklödder. Lite, hur många köpte jag? Ja, jag tror det var 3 stycken, vad heter det? Örngott till kuddar. Gråa. Dra på lakan. Vi har ännu ett dra på lakan. Jag köpte bedset. Vi har alltså typ ett sånt här, fast inte från Ullared, men det är liksom så här grå randigt. Så jag köpte ett sånt. Och sen ett sånt här som har det här mönstret. Vi har en så här skalare, potatis, morot, skalare, något skalare. Mm. Jag har köpt svarta strumpor. Åh, det här är jag taggad på. Jag har köpt såna här ansiktshanddukar. Oj. Men de är så här supermjuka. Så att jag tror att det kommer bli nice. Här har vi andra rakhyvlar. Mansrakhyvlar är ju det bästa. Det vet vi alla. Vi har ännu mer bomullspads. Alltså detta går faktiskt rätt fort med tanke på att jag inte säger priserna. Sen så köpte jag ju den här spegeln. För att jag har en sån här sedan tidigare. Inte just det här märket tror jag. Men det var någon billig jag köpte. Och lamporna är sönder och den är typ sönder. Så att jag köpte mig en ny. Jag har börjat gilla choklad väldigt mycket på det senaste. Så Twix är jag väldigt nöjd över. Jag har fått en kärlek för Hold It-mobilskalen. Och jag har det här, nu vet inte jag hur det syns i ljuset, men det är ett ljusrosa skal när jag sett det på Instagram. Och det är lite så här typ silikonaktigt. Men jag tycker att det är så bra kvalitet, det liksom skrapas inte sönder. Så som andra skal lätt gör. Så jag köpte det där skalet för typ 150 kronor på ICA Maxi. Men då hittade jag Hold It för 79 kronor. Så jag köpte flera stycken. Jag köpte ett grått, ett svart och ett lila. Alltså, har jag någonsin någonting i lila? Nej, men det här tyckte jag var fint. En stekpanna. Men jag har ingen blekastanje om jag köpte rätt stekpanna. Men jag tänker, det kan väl inte vara så svårt. Här har vi även ett rivjärn med uppsamlare. Jag hittar inget bättre. Jag ville egentligen ha ett rivjärn med ett handtag. Men den har ju typ ett handtag. Men inte det handtaget jag ville ha. Man kan hålla så. Ja, det blir nog bra. Här har vi en kastrull. Vita strumpor. Japp, det här gick jättefort. Nu har vi bara de sista sakerna kvar. De sista grejerna är badrumsrelaterat. Så jag har köpt en ny badrumsmatta. Vårt badrum, det är inte fint. Alltså det är fula väggar och det är fult. Men jag vet inte, alltså vi kommer väl inte bo där för all evighet. Så att vi får hoppas på ett bättre badrum nästa gång. Men man kan ju ändå försöka få det någorlunda fint där inne. Det är ju hyreslägenhet också, så det är inte så att vi kan ändra om det. Vi är liksom fast med det. Men jag köpte i alla fall en grå badrumsmatta. Som jag visade tidigare. Den här tvålhållaren. Det är liksom grått silver. Och sen så köpte jag såna här handdukar. 2 stycken till badrummet. Och sen, för att en sån här tvålhållare ska ju vara i köket. Så då har jag en grå handduk så här också. Så man kan torka händerna. Och sen så köpte jag stora handdukar. Och det är det sista jag har. Och de är liksom i samma stuk fast stora då helt enkelt. Alltså vi har så här blåa handdukar här. Och de är så skitstora. Och jag, alltså det var mina favoriter. Men jag kunde liksom inte så ta med mig en när jag flyttade. Men då hittade jag de här. Och de är så stora och mjuka. Alltså det, jag är så nöjd. Grejen var att Carl har liksom inte tyckt att det varit något problem med våra handdukar som vi har. Men jag gillar dem inte. Så först var tanken att bara jag skulle köpa en handduk till mig. Men sen var jag snäll och tog en till honom också. Så tacka mig senare. Så det var då allt jag köpte. Och nu ska jag, jag vet inte, chilla. Jag vill kolla på Valgens värld. Jag har missat det senaste avsnittet. Så då har vi Twix och cola och chips och godis till det. Perfekt. Ska vi se om jag kommer upp härifrån också. Aj, mina ben. Här sitter jag. Klockan närmare 11 och håller på att redigera på min video. Jag har lite vatten och lite godis här. Och alltså jag måste bara berätta en kul grej. För att jag glömde min mus till datorn. Och då så här bad jag pappa så här, ja men kan jag få låna din? Och han har liksom så här
satt ihop alla datorsladdar och sånt med buntband för att det inte ska vara så stökigt med dem. Och då tog han och skulle knipsa upp det där för att få tag i datormusen. Och vet du vad? Det som inte skulle ändå hända. Han klippte av mussladden. Alltså det är fascinerande hur man lyckas. Men han blandade ihop den med buntbandet. Som också var svart. Så att ja. Jag är typ skyldig honom en mus nu. Men jag hittade en annan mus. Som jag kör på. Och ja, alltså jag är jättetrött. Men jag vill gärna ta och redigera så mycket som möjligt. För imorgon kommer det också vara fullt upp. Och sådär. Alltså jag är så taggad på att få fixa mina fransar och naglar nu när jag är uppe i några dagar. Passa på, gör man. Något jag inte saknar med stugan, det är kylan. Alltså det är så kallt här inne. Jag sitter just nu med alltså morgonrocken jag köpte i knät. Nu är man trött. Tack för att ni tittade. Ni får det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!